Avund är den kallaste av synder. Kalla synder är svåra att erkänna att de förekommer hos sig själv. Kanske allra svårast är avunden. Den som verkligen är avundsjuk, som Iago i Shakespeares pjäs Otello, vill egentligen inte ha någonting som någon annan kan ge, utan längtar aktivt efter att de andra ska bli av med den lycka som de har. Det viktiga är inte att jag vinner, utan att du förlorar. Det viktiga är inte att det går bra för mig, utan att det går dåligt för dig. Att tro sig ha avskaffat avunden i det moderna samhället är bara en illusion. Då har den i själva verket gått under jorden. Idag kommer vi i kontakt med avunden dagligen genom sociala medier. Sociala medier är en maskin för att skörda uppmärksamhet. Där blir jag uppmärksam på alla andras lyckade och framgångsrika liv och kan inte låta bli att jämföra dem med mitt eget. Jämförelse producerar avund, och möjligheterna till jämförelse har aldrig varit större än idag. Avunden är en dödsdrift. Den förstör själva förutsättningen för sin egen existens. Att den ibland kallas för en dödssynd är helt rimligt. Den sätter sig inte på grenarna, utan på själva roten av den mänskliga existensen. Som alla från kyrkofräder och Chaucer till Nietzsche och Melanie Klein konstaterat, underminerar den alla känslor av kärlek och tacksamhet. Den fräter sönder alla relationer. Och den hindrar oss från att leva ett gott och tillfredsställande liv. Att bota den är en komplicerad sak, särskilt som den är benägen att dölja sig. Dess list måste överlistas. För att kunna botas måste den först benämnas. Och där var de gamla kyrkofäderna med sina dödssynder inte helt fel ute.